Bingolotto presenteras av Telia, Blick och Vedins skor. Välkomna till Bingolottos månadsfinal. Här är han, Onsalas svar på Benny Guldfot, Lasse Kronér! Tack kära publik här i studion och hej alla er där hemma. Såg ni vänster kryssat jag den i? Jag trodde jag skulle missa alla målet men det gick bra. Fotbollskväll är det ikväll, en kväll för fotbollstokiga. Vi har resor till absolut de största fotbollsevenemangen i världen vill jag utlova. Vi har dessutom fotbollskunniga personer här hos oss ikväll. Roland Nilsson som finns här, Martin Dahlin kommer hit, Kenneth Andersson. Och dessutom ska vi ha Luciano Pavarotti. Den riktiga, fast han är inte här, men vi har varit nere hos och hälsat på honom. Kenneth har varit nere och hälsat på honom. Dessutom musik, precis som vanligt. En fotbollskväll ska man naturligtvis ha hit. Svenne Rubins finns här hos oss. Och dessutom Ola Magnell som kommer hit. Och så har vi ju dem då, naturligtvis. Våra killar som har köpt hur mycket lotter som helst, för de är fotbollstokiga det gänget. Välkomna, stora applåder till vårt husband. Tackar! Mycket lotter, mycket lotter. Hela tiden. Och så ska vi börja med musik. Det är lika bra att köra igång med en gång. Hon är på gång ner hit till Göteborg igen där hon har en krogshow, bejublad sådan. Och de är inne på andra året, alltså nästan 2 år har de kört nu. Men nu är det nypremiär här nere i Göteborg igen på en show här på Rondo. Låten ni ska föra heter Why. Välkomna på vår scen, Lena Philipsson. Thank you.
goda älskling. Lena Philipsson! Lycka till! Hej, Anders Svensson här. Nu kan du vinna en riktigt fin resa till fotbollstok i England. Där du och en vän kan få uppleva duktigt med fotboll och en massa andra nöjen. Jag tror det blir en höjdarresa. Lycka till! Vi är övertygna om att det blir en höjdarresa. Sista siffran i serien och helt lottnummer. Vi tar 5 stycken sådana. Resan är värd 26 000 kronor. Sista siffran en 5 och 58 969. Nästa är en 4 som sista siffran i serien och 43 846. 8 sista siffran, 18 089. 7 som sista och 35 107. Vi tar en sån till. Arsenal och Liverpool är det jag tror man ska få se. Sista siffran är en 6 och 59 281. Eftersom det är månadsfinal finns det dubbellotter ute och Stockholm, Söderala och Umeå hade turen med sig och det blir dubbellotter för er. Nu ska vi gå upp på vår vinnarläktare för där finns nämligen en av världens bästa simmerskor någonsin. Välkomna min medhjälpare Louise Karlsson. Tack för det, Lasse. Ja, ikväll är det ju månadsfinal och det innebär ju att vi ska ha massa fina vinster här ikväll. Bland annat är det dags för idrottslotten igen och då handlar det om bilar. Vi ska premiera de föreningar som har sålt högvinstlotterna. Och självklart så ska vi också spela diamantspelet. Spelet som kan ta just dig till vinnarläktaren. Och så här firade kvällens vinnare sin ankomst till Göteborg. Yeah! Kvällens program har ju temat fotboll, vilket våra gäster på vinnarläktaren tog fasta på. Här ser vi dem värma upp på Ullevi. Inte så lätt som det brukar se ut på TV kan man se. Där måste bli straff. Nu ska jag göra mål på den Katarina. Varken att skjuta eller vara målvakt. Publiken är entusiastisk, men inte lika stor som det brukar vara på TV. Ja, sedan var det bara att ta bussen hit till Bingolotto. Och som ni kan se, här sitter de nu på kvällens vinnarläktare. Just det, här är de nu och vi ska ta och slumpa fram kvällens första bil som är en Volvo S40. En bil som är värd 187 000. Någon på läktaren ska vinna denna i detta nu. Vi kör igång slumpen, håll i er. Varsågoda. Ja! Nils från Piteå ropat lite tidigt. Stol nummer 16, Tore Jönsson. Tore Jönsson ifrån Trelleborg.
Ska du följa med mig ner? Och Tore ska följa med Louise ner. Där jag ska komma och ta emot. Hej Tore. Hej. Välkommen till oss. Tack. Stort grattis. Ja, tack. Den var inte så dum, va? Den är det. Ser ganska bra ut. Ja. Fast han är, hade du innan alldeles ny, va? Nej, jag har stulit bilen igår, min bil igår. Du har snodde din bil igår? Ja. Nej. Jo. Här kommer frugan. Hon har inte snott. Nej, de snodde den. Är det sant? Ja, sant. Nu kan du bara ringa polisen. Lägg ner utredningen. Ja, ja. Jag har så jag klarar mig. Ja. Nej, det är... Och så vinner ni en ny idag. Ja. Så ska det vara. Ja. När det är som bäst. Ja. Ska ni gå in och provsitta den? Louise, hjälper du? Jajamän. Så gör vi så här att vi tar en liten kort paus. Nästa akt så ska ni få möta Ola Magnell. Ni ska få höra en underbar låt från hans nya skiva. Och dessutom ska ni få träffa tre av de herrarna som var en av anledningarna till att Sverige tog VM-brons 1994. Vi ses om en liten stund igen. Hej så länge. Välkomna tillbaka. Andra avdelningen är och pockar på er uppmärksamhet. Exakt samma bil som Toru vann alldeles nyss från Trelleborg ska ni nu få chansen att vinna. En S40 är det som gäller. 187 000 serie lottnummer så här. $3,966 och $30,481. Det lät som det var någon här inne i studion som vann den. Jag vet inte om det stämmer för att Jönköping är den sålt i alla fall. Lotten. Kan det vara så? Just det, det ska bli bronsbingo nu. Och nu måste jag måste innan ni tar tag i lotterna där hemma nu, eller tar tag i dem, så måste jag ta upp jag tror det senaste numret av Illustrerad vetenskap, och så ska jag läsa lite som jag läste här om dagen. Förra året visade en engelsk psykolog att just bingo är ett oöverträffat effektivt sätt att hålla hjärnan i form, och att bingo spelar i alla åldrar och ett bättre minne än andra människor. Det förhållandevis enkla spelet kräver snabba reaktioner och god sammanordning mellan ögon och handrörelser. Under tiden man spelar så bildas det kontant nya kontakter mellan hjärncellerna. Så ni ser vad vi har på gång nu att mäta oss med alltså. Det är ganska heavy grejer. Och därför undrar jag lite grann då. Jag tycker det är lite synd om Janne Sirk som då aldrig får spela bingo. Han får ju alltid spela musik, va? Och jag kom osökt att tänka på det, Janne. Jag vet inte varför. Men kan inte du komma ner och spela bingo med mig idag här? Jag har ju ett jobb att sköta, va, här i... Jag är helt medveten om det, men jag har tänkt lite. Och jag vet ju att Louise spelar ju piano. Louise är jättebra på piano. Kan ni byta plats då? Kan ni byta? Ja, du kommer ner och spelar bingo och Louise sätter sig och spelar bingomusiken. Det är okej för mig, va? Det är okej för mig. Ja, vad bra. Och mig då? Är det okej för dig, Louise? Är det okej för dig? Välkommen. Vad kul. Louise tar plats vid pianot. Underbart. Och Janne tar plats här i soffan. Ja, lycka till. Båda två önskar varandra lycka till naturligtvis. Hur vinner ni då? Jo, vågrätt och lodrätt vinner ni 100 kronor. Lyssna nu Janne så du är med på detta. Vågrätt och lodrätt 100 kronor. De fyra hörnen ger er en ny lott. Och här finns ju även barndutten längst ner. Kommer ni på en dutt där, alla ni som är upp till med 12 år, så skickar ni in lotten till oss. Bronsraden finns också och den vinner ni där på. Med alla nummer rätt i den övre bronsraden har du vunnit 1000 kronor i sportartiklar och sportmode. Ta nu chansen och ge dig själv en ny start. Satsa på en aktiv höst med träning och sköna upplevelser. Louise är redo. Alla andra där hemma också. Varsågod, där kommer första numret i vårt bronsbingo. 34, 3, 4. Bertil 14, 1, 4.
Gustav 60, 6a, 0a. Niklas 41, 4, 1a. Ivar 28, 2, 8. Ingemar Fredahl, hjärtligt välkommen. Du är vår kontrollant som alla månadsfinaler. Välkommen, gott att ha dig här. Gustav 47, 4, 7. Ivar 16, 1, 6. Gustav 49, 4, 9. Niklas 37, 3, 7. Olof 70, 7, 0. 0718 575 75, så snart ni får bingo så har ni chans att komma in till oss, hitta er egen låda. Ivar 27, 2, 7. Olof 72, 7, 2. Gustav 58, 5, 8. Niklas 42, 4, 2. Niklas 44, 4, 4. Till 9, en enkel 9. Bertil 10, 1, 0. Bertil 12, 1, 2. Hej mormor, står du där? Bertil 5, en enkel 5. Ivar 24, 2, 4. Olof 73, 7, 3. Gustav 51, 5, 1. Bingo! Där blir det bingo. Tack så hemskt mycket, Louise. Stora applåder, underbart. Duktig du är. Kanon. Och Janne, tack. Tack. Janne Persson, fick du bingo? Jag fick bingo. Du fick det? Ja, en lodrätt. Dessutom har jag barndutten här. Barndutten. Kan jag skicka in den då? Okej, okay, skicka in den i så fall. Då skickar du in den till... Bra. Janne, du går upp och sätter dig på scen. För det är dags för att spela snart. Du skickar in den till Bingolotto, barntävlingen 40951 i Göteborg. Duktigt, Louise. Kanon. Höjdare.
Nu, om jag ska presentera nästa artist så måste jag använda superlativ naturligtvis. För det är en av de absolut främsta, tycker jag. Genialisk, skulle jag vilja säga, med ord. En av de absolut bästa vispoeterna vi har i landet. Han har dessutom gjort en fantastisk ny skiva. Och från den ska ni göra en underbar låt som heter Bruten vinge. Stora applåder och välkomna, säger vi till Ola Magnell. En stöt gick genom hjärtat när det regnade, och vinden genom vassen visste vem. En sliten fågel med en bruten vinge hade flugit bort och ville hem. Jag kände på mig vad som skulle följa. Visst var hon ung, men inte så naiv att hon kunde dra någon vals och dölja de många männen i sitt unga liv. En tår föll tyst och regnet föll på rutan. Sin vackre vän, alltså han verkar lätt att leva utan, men du går säkert hem hos honom än. Ja, kanske det, sa du, men om jag finge, trots att jag nog låtit kort ibland, satt jag med din arm omkring min vinge under linden i det lugna land. Och din röst var ljuv musik, fast refrängen gick i moll, och Hamlet satt med djupa väck i pannan. I livets dramatik finns ingen färdig skriven roll, och ingen kan ju äga någon annan. Du, som om det skulle räcka. För mig var du så mycket mer än så. Jag skulle till din stad i nästa vecka, och du sa, kan vi inte mötas då? Jag flög direkt, sa jag, ifall det gick. Vad vore jag för vän om jag sa nej till en fågel med en bruten vinge och en sång som klingar rätt för mig? Ola Magnell! Tack, Ola. Detta är en guide över hur det går till i Bingolotto. När du fått bingo och har ringt i programmet. Hallå, Birgitta. Se då till att svara när Lasse ropar. Då vet jag inte riktigt vad vi ska göra. Välj därefter en hemlig låda, gärna en med färgfemman i. Välj så lämpliga luckor i den så att du vinner en bil eller kanske en miljon. Om du är med och spelar diamantspelet kan det hända att du är en av dem som hamnar på vinnarläktaren. Och då är det bra när slumpen stannar där just du sitter. Stol nummer 10! För då är vinsten antingen bankvalvet, en bil eller superchansen. I bankvalvet gäller det att öppna rätt kassaskåp, till exempel den som kallas fullt hus, som ger dig det mesta som finns i bankvalvet. Och när du spelar på superchansen, se då till att undvika stanna. Elakingen.
Ja! Det stannar ju! Spela Sveriges största sällskapsspel. Vet ni exakt hur detta går till, detta spelet? Och vi ska fortsätta spela det naturligtvis hela tiden. Nu ska någon ringa till oss. Och det gör det. Hej, säger jag därför till vem då? Hej. Hej, vem är du? Det är Kerstin Lindberg. Hej Kerstin. Kommer du från var då? Från Krylbo. Krylbo i Dalarna, välkommen. Ja, tack. Trevligt att ha dig med oss. Ja, det var jättetrevligt att komma fram. Brukar du vara med oss varje vecka eller är du sån där som tittar ibland då och då? Lite ibland då och då blir det nog. Har du vunnit något av oss förut? 1000 kronor är det mesta på Statoil. Okej. Men då var du ganska glad. Stod du hemma i soffan och liksom yes, yes? Nej, det gjorde jag inte, men jag blev glad. Okej, det är bra. Ja. Vi ska se om du ställer upp i soffan idag, Kerstin. Vi har 16 stycken lådor. En av dem är din. Vilken vill du ha? 8 tror jag att vi tar. 8 tar vi. Den ska du få. Nu ska vi slå det, Kerstin. Ja, det ska vi göra. Och det gör vi. Ja, vad bra. Vi kollar. Telekommunikation. Är det på 8? Trådlös telefon, du skrattar. Ja. Hade du såna här grejer innan, eller? Nej, mina barn kommer att skratta. De kommer att gilla det. Ja. Trådlös hemmatelefon och sen modern mobiltelefon med kamera och hela paketet. Och så samtalstid till telefonen och så surftid på internet dessutom. Och det är värt mer än 1000 kronor på Statoil. Det är värt 20 000 kronor. Åh, tack så mycket. Gratulerar. Ja, tack, tack. Hej då. Hej, hej. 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 Jo, hej du. Hej, vem är du? Heter Erik Brolin. Som är långt uppifrån någonstans, va? Ja, södra Hälsingland. Södra Hälsingland, där har vi dig. Brolin, är du är inte släkt med, du vet, han? Nej, jag tror inte det. Tror? Ja, jag vet inte. Jag har inte släckt forskaren. Du har inte kollat det? Nej. Har du varit bra i fotboll? Vi kan ju kolla upp det snabbt för dig, Erik. Ja, jag var jävligt upp och spelade fotboll, jag vet det. Det var det. Ja. Om du. Står du upp nu, Erik, hemma? Nej, jag sitter i soffan. Men ställ upp då lite. Ska jag skjuta dig? Ja, nej, du ska bara ställa dig upp och så gör du en sån här. Nej, det klarar jag aldrig. Nej, då är du inte släkt med han, kan jag säga direkt. Det är bra. Det vet jag nu. Ja. Vad gör du annars, Erik? Vad håller du på med? Jag jobbar inom verkstadsindustrin. Det gör du. På fritiden, vad håller du på med då? Ja, mycket idrottsintresserad. Jakt och fritid överhuvudtaget. Vilka sporter är du intresserad av? Ja, mest fotboll. Okej, då har du ju ringt in helt rätt kväll, kan man säga. Jag hoppas. Vi har mycket fotboll ikväll. Vi kanske har lite fotboll i lådan också, jag vet inte det. Men vi trycker till någonstans och ser var vi hamnar. Ja, det vet jag. Frun som har vunnit vet. Hon är inte så jävla idrottsintresserad. Hon är inte det? Nej. Men du tror inte du kan flirta lite med henne och kanske få det till dig att det blir en fotbollsgrej ja, av det här? Ja, vi får väl se. Vi får se vad det blir. Ja, hon ska nummer 5 i alla fall. Det har hon sagt. Mm. Och du lyder? Ja, det gör jag. Det gör du rätt ikväll så. Ikväll lyder du. Vi kollar 5:an. Ja. Där har vi mat. Det var bra det. Det var bra. Och nu blir frugan bra och glad också. Ja. Mat, det är ingen fotboll, men vi har mer grejer till dig sen, Erik. För det kommer hur mycket fotboll som helst. Men här kan du vinna 10, 25, 50, 75 eller 100 000. Ja. Det gäller att pricka 2 rätt av samma och så vinner ni det. Mm. Börja med nummer 4 då. 4. Mm. 25 000 öppnar vi med. 8. 8. 25 000 kronor, Erik. Ja, det är inte så dåligt. Nej, det är inte dåligt det. Nej. Grattis till dig och frun. Tack ska du ha. Hej då. Hej. Hej. Vi tar ett samtal till, tycker jag. Hej. Hej. Hej, det är Camilla. Hej, Camilla. Var kommer du ifrån? Jag kommer från Tumba. Där har vi dig. Jobbar du? Du låter ganska ung. Jobbar du eller går du i skolan? Jag jobbar som lärare. Ah, okej. Okay. Vilken ålder är det på då? En årskurs 5. Trevligt. Hur länge har du gjort det? Det här är min andra termin. Och du trivs som fisken i vattnet? Jo, det gör jag. Vad är roligast? Att jobba med barn. Naturligtvis. Mm. Ganska dum fråga. Du, Camilla, vad ska du göra efteråt när du har lagt på här nu och så har du vunnit någonting av oss? Vad är det första du gör efteråt? Vem ringer du då? Min kompis, Marie. Marie? Mm. Tror du hon sitter och tittar på oss nu? Nej, det tror jag inte. Nej. Mm. Det här är kanske 50 gånger jag spelar själv, men jag har inte spelat på flera år. Det är bra då. Du är lite flyter då, Camilla. Ja. Det ska man ha. Vilken låda vill du ha? Nummer 1. Nummer 1. Då ska vi se vad du ska ringa och prata med Maria om. Mm. Det är det här. Filmpremiär. Jag är fullt
stand behind me. Edward Burns, Rachel Weisz, Andy Garcia and Dustin Hoffman. Confidence. Det är ganska tungt gäng med i den här filmen. Du ska gå på bio och du har vunnit 10 biobiljetter, så du ringer till Marie och säger att nu bjuder jag dig på bio. Du ska se den här filmen, premiären på den, Confidence heter den, Dustin Hoffman bland annat. Ja. Har du DVD hemma? Ja. Bra, 20 sådana DVD-filmer också. Okay. Och den här filmen kretsar lite kring spel och konspirationer och sånt där, och därför ska du också få ut på en resa för 2 personer. Ja. Om nu Marie är väldigt snäll så kanske det blir hon som åker med. Ja. Monte Carlo ska ni till i alla fall. Oj. En resa som är värd 15 000 kronor. Ja, tack så mycket. Gratulerar, ha en trevlig kväll. Tack. Hej då. Hej då. Hej. En bronsutlottning. Verktyg och maskiner 1 000 kronor. 6409 är de 4 sista siffrorna i lottnumret som ni då ska ha för att få 1 000 kronor av verktyg och andra saker. Lådgäster har vi här i studion, precis som vanligt. Vår första heter Ester Larsson och kommer ifrån Vadstena. Hej Ester! Välkommen! Har det känts bra under veckan att veta att du skulle hit? Det har bara varit roligt, va? Ja. Lite spännande. Fascinerande och omtumlande. Ja. Förstår det. Ja. Nu när du kom hit, då, är det som du trodde? Ja. Fast det är ännu mer spännande. Det är ännu mer spännande än man trodde. Är det inte lite mindre än du trodde? Jo, det är det. Det säger alltid alla att man tror att det ser större ut på tv än det är här. Gäller det även programledaren? Nej. Så kan det också vara. Du, vi ska ta en låda, Ester. Vilken? Nummer 15. Nummer 15 vill du ha. Håll tummarna nu, Ester. Här kommer den. Sportartiklar. Det är bra. Det är bra. Ja. Är du sportig? Nej, inte jag, men mina barnbarn. Du kommer att glada barnbarn här. Ja. Får slänga in dem här. Sportutrustning, sportmode för 5 000 kronor. Men gillar du fotboll? Nej, men jag tycker om handboll. Handboll? Ja. Det vet jag inte om de håller på med på San Siro, men för det är dit du ska. Du ska en resa för 2 till Milano. 3 nätter på 4-stjärnigt hotell. Du ska ha biljetter till matchen mellan Milan och Juventus. Och nu sitter folk som är fotbollsintresserade så här. Man, den vill jag ha. Och det, så får du guida tur och det är där man får gå ner i omklädningsrummet och titta också. Bara det kan vara lite halvspännande. Gratulerar. Tack så mycket. Grattis. Vi ska till tunan. Vi ska till tunan och dra någon som, precis som Ester, sitter där nästa vecka hos oss. Och det gör du som heter Marita Karlsson och kommer ifrån Linköping. Välkommen till oss nästa vecka. Och så tar vi en som vi ringer upp. Oj, jäklar du. Där har du satt dig. Ja, du har liksom för att sitta knät, var snäll nu. Nu vet jag inte riktigt vad det står här om jag ska vara helt ärlig. Nu kan vi hamna var som helst. Men det är ju i och för sig lite kul. Nu kan jag ha ringt lite fel faktiskt. Så. Hela och halvan ser det här ut som antagligen. Vi får nog gå och hämta en ny, va? Ja. Vi lägger på där. Så hämtar vi en ny. Tar vi och lägger ner den. Och så tar vi en till som då förhoppningsvis har skrivit. Dit ska vi nu. Svara om inte här eller så ringer jag hem till morsan. Mamma, du ligger bra till nu. TV. Har ni roligt där hemma nu? Det har ni, va? Ja, vi tar en ny. Ja, så här höll de på då i 3 timmar. Han har gått ner, Lasse, sen han gick fram och tillbaka där 7 dagar. Är det kräftskivepremiär då, eller vad är det frågan om? Eller är det kappsegling? Nej, det är lördag. Det är lördag. Ska vi se.
Ellie. Hej Ellie. Hej. Gyltman heter du, va? Ja. Från Forshem. Ja. Vilken tur att du svarar. Jag bär ju upp. Har du det bra? Ja, toppen. Du, och du tittar på oss, har jag. Ja. Och du ska få en låda. Åh, herregud. Ja, du. När man minst anar det. Ja. Oj. Jag tar nummer 10. Nummer 10, den är din. För att jag ringde upp dig nu så ska vi se att du får skor. Oj. Ut och gå. Det där. Ut och gå. Skor till ett värde av 5000 kronor. Jaha. Det låter bra. Men du måste ju ut och prova dagen också någonstans. Ja. Vad tycker du är bra att gå någonstans? Det får nog bli på Kinnekulle då. Kinnekulle? Mm. Okej. Okay. Du vill inte byta dig mot Barcelona? Jo, gärna. Ja, en resa för två personer till Barcelona då. Stort grattis. Åh, oh, tack. Hej då. Hej, hej. Trevlig kväll. Tack. Hej. Ja, och nu är det blivit dags för idrottslotten och den ser ut så här. Så nu är det dags för alla ni där hemma som har en sån här att ta fram den. För att den är speciellt framtagen i år på grund av att Riksidrottsförbundet fyller 100 år. Och ni kan vinna upp till 10 miljoner kronor. Och ikväll är det månadsfinal och varje månadsfinal ska vi lotta ut lite bilar. Och vi har tänkt att börja med 6 stycken bilar här ikväll. Och här kommer det första numret. Och det är alltså en Volvo V40. Och då ska ni ha 4, 6, 6, 3, 2, 6, 7, 8, 1. Och en Volvo S60. 3, 0, 9, 1, 3, 4, 5, 5, 9. Och ytterligare en. 2, 1, 3, 5, 0, 1, 6, 9 och 2. Och Volvo V70. 9, 4, 8, 7, 1. 4, 6, 3 och en femma. Och C70, 2 stycken. 4, 9, 4, 4, 8, 7, 4, 7 och 4. Och den sista bilen. 3, 7, 5, 4, 1, 5, 7, 5 och 4. Då så, då ska vi också ta och lotta ut en idrottslott. Och då ska ni ha lottnummer som är följande oavsett serie. 1, 8, 9, 9 och en 3. Så är det. Tack Louise. Vi ska ta och presentera 3 mycket prominenta gäster. 3 fotbollsgäster, 3 hjältar från VM 94. Välkomna säger vi till Kenneth Andersson, Roland Nilsson och Martin Dahlin. Ja. Välkommen. Tackar. Hör ni? Nu är det så igen. Jämt. Alltid. Trevligt att ni kunde komma först och främst. Otroligt trevligt att vara här. Alltså det här, nu när man hör den här låten, man får fortfarande feeling. Alltså man minns fortfarande den här fantastiska sommaren. Hur ofta blir ni påminna om detta? Ganska ofta nu tycker jag i alla fall. Jag flyttade hem för ett år sedan till Sverige då. Ja. Det är ingen som kommer ihåg utomlands. Nej. Eller ingen som vill komma ihåg i alla fall. Men sen när jag kommer hem nu så är det många som kommer fram och pratar om det. Det är jättekul. Uh-huh. Mm. När ni var i USA, alltså var ni medvetna om vad som hände här hemma i Sverige då? Nej, inte direkt. Våra familjer var ju med i USA också, så att man hade ju inte kontakt med så många här hemma i Sverige. Så att vi blev relativt överraskade när vi kom hem och fick ett sånt fantastiskt fint mottagande. Mm. Ni som då har upplevt, alltså inom er sport i fotboll, upplevt i stort sett allting så högt man kan nå inom e-sport. Alltså hur rankar man det här bronset? Ja, det rankas ju som det allra bästa man kan vara med. Få vara med och ta medalj i ett världsmästerskap, det är ju fantastiskt. Mm. Det är lite skönt, det är någonting med den här låten, för varje gång man hör den så får man lite, det pirrar till lite extra. Ja, lite skönt. Ja. Ja. Ni ska vara med oss hela kvällen, men först och främst ska ni få hjälpa oss med en klassisk ringchans, en sån där som vi ska göra. Vi ska ha en speed shooting heter det. Det betyder att man skjuter så hårt som möjligt i ett mål som står alldeles bakom mig här. Och vi ska ta fram helt enkelt vem av er tre som har bäst kanon.
Ni ska då naturligtvis där hemma gissa på en av de här tre herrarna. Och i potten ligger till vinnaren en Brasilienresa med fotboll och titta på. Värd 64 000 kronor. Dessutom finns det tröstvinster på 10 000 kronor, så det är inte att leka med. Tre slutsiffror ska ni ha, någon av dessa tre, för att då få ringa till oss. Ni ska ha en 6a, 9a eller en 2a. 6a, 9a eller 2a. Och tror ni då att Kenneth är den som skjuter hårdast, så ringer ni 0718 232 01. Tror ni att Martin skjuter hårdast, så ringer ni 0718 232 02. Tror ni att Rolle skjuter hårdast, så är det 0718 232 03. Och bara för att ni ska liksom verkligen fatta hur detta går till nu, så ska jag visa ungefär var skåpet ska stå. Rolle, akta där lite så du inte får bollen i huvudet. Är det hårt? Ja. Jag tar en ganska lång sats. Jag brukar vara det. Bra på det. Här, kom! Där! Jävligt! Så. En gammal fotbollskille. Ja. Ja, så är det. Kan du hålla den? Vi ska öva lite här. Jag ska bara skjuta in dem och sådär. Så syns vi i pausen. Ring på. Vem tror ni är bäst? Vi syns om en stund. Välkomna tillbaks! Vi har övat ganska mycket här i studion och det ska bli intressant att se hur detta slutar. Tommy Gulli ifrån Jo håller på dig, Kenneth. Hej Tommy! Hej! Det är tjejen istället. Det är tjejen. Det lät inte som Tommy. Nej. Vad heter du? Linda Tullsjö. Linda Tullsjö, det var inte en siffra rätt här från mig. Välkommen till oss, Linda. Tack så mycket. Ni där hemma tror att Kenneth är bäst på detta? Ja, det tror vi. Varför? Nej, har aldrig tyckt att han har varit bra fotboll. Det hör du. Det var du inte ensam om, Linda, tror jag. Linda, du hänger kvar hela tiden nu. Det gör jag. Gunvor Eversdik ifrån Malmö håller på Martin. Ja. Hej Gunvor. Hej. Varför tog du Malmö? Du från Malmö, varför tog du Martin? Ja, jag vet inte, jag bara tyckte det. Du bara tyckte det? Ja. Det kändes rätt på något sätt. Ja. Jag ska berätta varför sen. Ja. Du hänger också kvar, Gunnar. Ja, tack. Emma Resin ifrån Kalix. Ja. Du tog roller, du. Va? Du tyckte Roland, du. Jo då. Ja, det hade varit pinsamt, hon sa nej. Du. Ja, det har inte funnits någon på dig. Nej, det hade inte. Men Emma, du håller också i dig, så ska vi avgöra detta nu. Alla tre hänger kvar i telefonen. Jag aktar mig lite. Och Kenneth, det är du som får börja. Ska jag börja? Och så ska vi se. Och nu får vi akta oss ordentligt, för det har visat sig när vi övade förut att man behöver... Ja, det var någon i publiken som... Det var någon i publiken som fortfarande ligger svårt skadad där bak. Här är bollen, där är målet. 103! Vrålbra! Tack, Anna. Oj, oj, oj! 103! Det blir lite svårslaget. Linda? Ja? Du håller i dig. 103 har han. Emma, nu är det Rollers tur. Jajamän. Jag håller inte på mig här. Oj! 107! Sanslöst! Martin, hur känns det nu precis innan? 103, 107. Jag har inga direkta förväntningar på mig själv. Oj, oj, oj. Nu vet du. Han gjorde sönder hela grejen. Martin, du får naturligtvis skjuta om. Den gick nog lite för högt, tror jag. Det är som vanligt, säger Rolle. Mitt. Oj, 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 oj! ...108 för Martin. Emma, det betyder att Rolle ger dig 10 000 kronor. Va? Ja, du får 10 000 för att du förlorar. Oj. Så funkar bingolotto, vet du. Okej. Okay. Gratulerar. Ja, tackar. Och Linda, stort grattis till dig. 10 000 även till dig. Tusen tack. Ha det så bra. Tack så mycket. Och Gunvor? Ja? Du ska nog krama till Martin lite extra, för du har vunnit en resa för två personer till Brasilien. Värd 64 000 kronor.
Tack. Gratulerar. Tack. Ha det bra, Gunvor. Hej då. Hej, hej, hej. Bra. Tack. Jag är imponerad. Ja, tack. Jag kom aldrig över 100, så jag är lite imponerad. Ja, ja. Ja, det måste bero på skorna. Så. Nej, det var skorna. Ja, det fel, ja. Ska ni spela bingo? Kan ni det? Nej. Ja, visst. Jag lär det. Det är dags för det nu. Silverbingo nämligen. Det gör vi. Yes. Silverbingo funkar så. Vad ska inte? Ni får inte gå än. Vänta, jag måste förklara hur det går till. Vågrätta raden ger 100. Lodrätta ger 200. Hörnen, vinner ni en ny låt. Och får ni någon av silverrådena så vinner ni detta av oss. Och prickar du in alla rätt i översta silverraden, ja då vinner du 1000 kronor smycken från en ledande kedja. Här hittar du höstens klockor och smycken för alla smaker. Får du full pott i den nedre silverraden har du vunnit 1000 kronor mat. Då kör vi. Varsågoda. Här kommer första numret i silverbingot. Ivar, 24, 2, 4. Gustav, 48, 4, 8. Niklas, 33, 3, 3. Niklas, 36, 3, 6. Här är en snygg repris. Gustav, 46, 4, 6. Olof, 66, 6, 6. Ivar, 27, 2, 7. Ivar, 18, 1, 8. Bertil, 6, en enkel 6. Till 10, 1, 0. Bertil 2, en enkel 2. Olof 67, 6, 7. Olof, 64, 6, 4. Niklas, 43, 4, 3. Niklas, 34, 3, 4. Olof, 74, 7, 4. Ivar, 29, 2, 9. Ivar, 23, 2, 3.
Olof, 62, sexa, tvåa. Gustav, 51, femma, etta. Niklas, 32, trea, tvåa. Gustav, 53, femma, trea. Där blev det bingo. Tack så hemskt mycket, säger jag till husbandet. Blev det något, killar? Ja, två i rad. Två i rad? Ja, massor. Två i rad ger ingenting. Nej, det gör inte. Än. Det kanske blir så framöver. Ja. Nu ska vi gå till våran barngäst. Kvällens barngäst heter Kalle Eriksson och han är 3,5 år och han kommer ifrån Norrköping. Hej, Kalle! Hej! Hej! Hur mår du? Bra. God dag. Vad trevligt att se dig. Har du fått en sån tuschpenna och spelat med? Ja. Det ser jag nästan, för du har ritat i ansiktet lite. Ja. Men det gör ingenting. Det går bort sen. Ja. Du, Kalle, vill du hjälpa mig att ta en som kommer hit nästa vecka och hälsa på mig? Ja. Vill du gå in med handen i den bingosaurien där? Ja. Ska vi göra det då, gubben? Ja. Ja. I de hålen. Där. I de hålen. Kan du sträcka in så kan du ta en grej där. Den blir bra, du. Då tar jag den. Så tittar jag vad det står på den. Det står Alfred Bäckman. Han är 10 år och kommer från Långaryd. Och han tycker om dig nu, vet du. För att du tog han. Så han kommer hit nästa vecka. Kalle, vad tycker du om att göra? Vad tycker du om att göra när du är ledig och sånt där? Tycker du om bilar och sådana grejer? Ja. Det tycker du är kul? Ja. Brukar du lika tjuv och polis och sånt där? Ja. Vad tycker du mer om? Tycker du om radiostyrda bilar och sånt? Ja. Visst är det kul? Ja. Men man kanske, har du en radiostyrd bil? Ja. Har du det? Hur stor är den, Kalle? BMW. En BMW? Är den stor eller är den liten? En stor. Den är stor. Hur stor är den? Kan du visa med händerna? Är den så stor? Ja. Wow. Kalle, om du går och sätter dig hem till mamma nu så ska jag gå och hämta din present som jag har. En present som jag tror kommer passa klockrent idag, Kalle. Är du nyfiken, Kalle? Vad menar du? Får inte jag köra den? Nej, du är för tung. Vadå för tung? Ja, men du flytta på den. Ja, jag kör ut den du då. Kalle, här kommer den. Den här polisbilen är din nu, Kalle. Oj, den låter också. Varsågod. Du får gärna prova den. Den är jätterolig. Och syster Lin, naturligtvis, en hel skål godis och sen tandborste längst upp. Så inte glömmer av borstningen. Varsågod. Så, Kalle. Och mamma Eva ska naturligtvis också få välja en låda till familjen. Vilken låda vill ni ha? Typ på gasen. Nummer 3. Det där är ett ljud som vi kommer att känna igen. Och i 3:an ska vi se vad vi har. Kläder och hemtextil blir det. Ska vi se. Ni väljer ur katalogen till ett värde av 5000 kronor. Då kan du ut och kör. Dessutom ska ni ut och resa faktiskt. Hela familjen. Okay. Det är en resa för hela familjen till Thailand. Oj. Varsågoda. Grattis. Tack. Underbart.
par veckor sedan spelade ju Sverige EM-kvalmatch emot San Marino. Och då blev det 6-0 den gången. Men det fanns några killar på Ullevi den kvällen som kanske inte tyckte att resultatet var det som var det viktigaste. Det är nog inte många fotbollsknattar som inte drömmer om att en dag få spela i den svenska landslagströjan. Det är det rörelse som gäller. Var med på bollen, killar! I Sverige finns det 21 000 fotbollslag. Ett av dem är Slottsskogen Goodheims 93-år, som här har en helt vanlig fotbollsträning. Jag har ingen aning om vilken trevlig nyhet deras tränare snart ska komma med. Det är en glad nyhet. Vet du vad vi ska göra i eftermiddag? Nej. Nej. Vi ska in på Ullevi. Vi ska in med landslaget. De har ringt efter oss. De behöver hjälp att gå in på plån här. De klarar tydligen inte detta själva. Va? Utan de vill ha en handledning av er. Så ni ska gå in hand i hand med varsin landslagsspelare. Så säger du säkert bara att vi ska snabba oss. Ja, det är precis därför. Vi kör ett sykpass sen. Va? Nej. Men det är faktiskt sant, killar. Det blir så. Ni kommer in och träffar dem. Men ni ska få vara med på läktarna sen också. Det känns pirrigt. Och så är man glad. För det är inte många som får den chansen. Vi får behålla dräkten också. Det är asbra. Vad ska ni göra med dem då? Jag vet inte. Gympan kanske. Ha på träningen. Ja. Hänga på väggen? Ja. Ja, det var en bra idé. Och så fick de ta färjan från Vrångö in till Göteborg och Ullevi för den stora stunden. Det känns bra. Och virrigt. Och lite läskigt. Så undrar man hur man får gå nu och så. Vem vill du gå med? Marcus Alvex såklart. Upplevelse det måste ha varit för killarna att få vara med om allt det där. Men Lasse, du har någonting helt annat på gång nu. Absolut, jag har mina lådor som är på gång och det ska ringa i vår lilla telefon, vilket det gör. Hej, vem är du? Jag heter Kylliki Bergman. Du heter Kylliki? Ja. Vilket fint namn, det var lite ovanligt. Ja. Är du intresserad av fotboll, Kylliki? Nej, men barnbarnen är. Barnbarnen är? Ja. Är det så bra att de till och med spelar? De spelar. Du, jag har en sån. Jag har ett par. En sån landslagströja med killarnas autografer på. Skulle något barnbarn bli glad för den, tror du? Det tror jag säkert. Bra, då skickar vi med en sån. Janne Persson får skriva autograf också, för han har spelat en match i Gårda en gång. Mm. En låda ska vi ha. Vilken vill du ha? Nummer 6. Nummer 6 blir din. Ska vi se vad du tar hem med än tröjan. Det blir också glas och porslin. Behövde du det? Ja. Ja. Ja, lät det som. Ja. Du har i alla fall allt för att kunna servera en komplett middag. Både till vård och fest. Matsalsmöbler har de också. Glas, porslin och husgeråd. 15 000 kronor har du. Ja, jag får tacka. Tack ska du ha. Ja. Hej då. Hej. Ni behöver inte applådera killar om ni inte vill. Så väldigt, väldigt positivt. Hej! God dag. God dag. Hej, vem är du? Victoria. Victoria, låter som Victoria kommer ifrån Göteborg. Ja. Det gör hon. Ja. Vad gör Victoria i Göteborg? Jag jobbar som säljare inom kläder. Okej. Okay. Fina kläder, idrottskläder. Ja, kläder för hela familjen. Okej. Okay. Jag säger så. Okej. Okay. Är det sådana fina kläder som Martin gör? Martin gör ju kläder. Eller det kanske inte du själv som syr. Inte direkt. Nej, det är inte direkt. Är det Martins kläder också? Nej, det är det inte. Är det inte? Okej. Okay. Victoria, du ska få en låda. Det finns kläder i en låda. Du kanske får den nu. Okej. Okay. Ja, vilken vill du ha? Nummer 11. Nummer 11. Jag trycker till på 11:an och utbrister ett vrål när det kommer en vitvaror. Yeah! Ja! Bra. Bra, Victoria. Behövde du det eller? Ja, det behövs. Hur bor du? Jag har precis flyttat till ett hus.
Ja, det är ju klockrent. Ja. Och ni har inte hunnit göra om köket än, va? Nej. Och det var ganska dåligt skött av den förra ägaren. Ja, vi vill gärna förnya det lite. Som hette... Nej, vad ska... du har vunnit vitvaror till ett värde av 20 000 kronor. Åh. Stort grattis. Tack. Hej då. Hej. Och så mer glas och porslin. 1000 kronor på de här fyra sista siffrorna i era lottnummer 0597. 1000 kronor 0597. Vi tar fler samtal. Hej! Hej. Hej, vem är du? Fredrik. Hej Fredrik, var kommer du ifrån? Från Gislaved. Där har vi dig. Gillar du fotboll, Fredrik? Nej, det är inte min grej. Du tittar aldrig på fotboll? Nej. Du såg inte ens VM 94? Nej, då var jag knappt född. Ah, okej. Okay. Det var ett tag sedan nu kändes det. Plötsligt var mossig man blev där. Hur gammal är du, Fredrik? Är du 7 eller hur gammal är du? Nej då, jag är 22. Du är 22. 94, kom igen nu. Du, man. Du gillar du polisbil? Du har en sån polisbil som han fick då? Ja, det ser rätt ut. Ja, var lite skön, Fredrik. Ja. Du, Fredrik, då är det ingen mening att skicka en sån landslagströja till dig. Du kommer inte gå med den på dig. Nej, det gör jag nog inte. Min lillebror kanske jag. Kanske. Han tycker om fotboll. Och vad vill du ha till din lillebror då? Ja, en sån tröja. Ja, det är ju jättebra att jag har en sån. Det låter jättebra. Ja, och killarna sa att jag var ju klockren. Fredrik, dessutom ska du få en låda. Ja. Och blir det den fotbollsresan som finns här nu så vet jag inte vad jag gör. Vilken vill du ha? Jag tar nummer 4. Nummer 4. Vad skulle du vilja vinna här, Fredrik, för något? Ja, helst färgfemman. Okej, okay. Vi kollar vad vi kan göra. Smycken! Fredrik. Ja. Du gillar ju inte fotboll, så smycken kanske blir jättebra. Smycken till ett värde av 10 000 kronor. Ja, då blir tjejen glad. Det är klockrent. Du kommer att bli sån guldkille när du kommer med nya sådana diamantörhängen till henne. Till henne, alltså. Ja. Sen, hur många är ni i familjen? Ja, det är ju jag och sambon och två katter. För du har nämligen vunnit klockor till hela familjen. Men du, då vinner du två klockor och 2000 kronor viskas eller något då. Ja. Gratulerar, Fredrik. Ja, tackar. Hej då. Hej. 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 Hallå. Hallå, vem är du? Ossian. Ossian, var har vi dig någonstans? Stugun. I Jämtland? Jajamän, hur visste du det? Jag kan allt sånt. Jag är en gammal... Foromkringare. Ja, foromkringare, exakt. Du har dubbellåt också, Ossian? Jajamän. Perfekt, en bra dag för dig. Och ingen av färgfemmorna har gått? Nej. Då ser vi till att hitta den nu, tycker jag. Titta. Hittar den? Ja, men titta du och se efter vart den ligger. Ska jag kolla? Jag ser bakom sjuan. Ja, man ser inte. Tror du det är bakom sjuan? Ja, jag är säker på det. Ja, du är säker till och med? Jajamän. Det har jag varit med om förut en gång när någon ringde in och sa att jag är säker på att den ligger bakom sjuan och så gjorde den det. Nej. Men det gjorde den inte denna gången. Och sen, du ska sova gott. Jaha. Har du bra grejer hemma? Har du bra sänggrejer och sånt där? Jajamän. Det har du. Då har du två. Det blir mycket sova då. Ja, det blir mycket sova för dig. En dubbelsäng, sån här jättestor, en sån här häst, eller häst. Det var så här freudiansk felsäng. Du får inte säga så. Nej, jag får inte säga det. En sån här säng, ska jag säga. Ha det så bra. Tack du. Hej då. Hej. Hej. Sån där. Ja. Hej, mitt namn är Stig Nilsson. Jag är kapten på Serenade of the Seas. Vi ska ta dig med på ett krus till öarna i sydöstliga Karibien. Vi startar i San Juan, Puerto Rico och går till St. Thomas, St. Martin, Antigua, St. Lucia och Barbados. Jag är helt säker på att ni kommer till att trivas och få ett fantastiskt krus med oss. Jag önskar er hjärtligt välkommen ombord. Lycka till! Så är det. Det är en västern-indien-kryssning på gång. Om ni har någon av de här tre slutsiffrorna så får ni ringa in till oss nu under pausen och så kan den bli er. Det ska ni ha följande. En tvåa, en sjua eller en femma för att ringa 0718 232 32. Den här västindienkryssningen. Killar, vad gör ni nu för tiden? Vad gör du, Kenneth, idag? Jag har precis flyttat hem till Sverige. Vi har ett företag i Turkiet.
Okay. Tog vi med oss hem. Ja. Så nu har vi ett i Sverige också. Så vi jobbar mellan Turkiet och Sverige. Förmedlar kontakter mellan turkiska och svenska företag. Okay. Framförallt. Vad går du ut på företaget? Nej, ingen speciell bransch utan vi hjälper folk bara okay. dit de vill. Kan söka upp där vi... Fattar. Där de vill. Fattar. Mm. Det är Kalle som har sälja sådana bilar kanske. Ja, exakt. Det nya. Ja. Martin, du håller på med... Ja, jag är baserad i London och håller på med kläderna naturligtvis. Mm. Som måste ha gått jättebra. Det... Ja, det går fantastiskt bra. Vi har hållit på nu i 8 år och finns ungefär 250 butiker i Sverige, 150 butiker i Norge och ett antal butiker i Danmark. Och ökar hela tiden och fungerar kanonbra. Mm. Vi började med skjortor och nu har vi en hel kollektion med skor och jackor och allting. Så att det är kul. Ja, och det andra jag håller på med är jag har ett managementbolag som hjälper unga fotbollsspelare i karriären för att försöka hjälpa dem att maximera deras möjlighet att bli så bra som möjligt. Mm. Lite agentgrej där ja, kan man säga. Ja. Rolle, vad sysslar du med? Jag var som högstadielärare. Okej. Okay. Med fotbollsinriktning? Ja, fotboll, idrott och så har jag lite engelska. Okej. Okay. Tränarkarriär? Ja, det lärde väl nog bli så småningom. Så du har varit i ropet på många klubbar har jag hört. Ja, det har blivit det märks att säsongen börjar komma till ända nu här. Mm. Så att det har varit lite rykte som har spelats runt omkring. Killar, ni är kvar med oss hela kvällen hoppas jag. Ni är kvar där hemma också. Vi ses om en liten stund. Nu tar vi paus. Vår domare för kvällen, Jan Sirk. Tack, Janne. Lars-Åke Tallberg från Västerås. Hej, Lars-Åke. Hej på dig. Välkommen till oss. Tack så bra. Du vet vad du har vunnit, för du vet vad du ringde på. Ja, det vet jag. Den är inte så dum att åka iväg på det. Nej, det är helt otroligt. Alltså, det är en riktig höjdarkryssning som du ska ut på. Du kommer åka med ett helt gäng och det är en riktig lyxbåt. Underbart. Vem tar du med dig? Jag tar naturligtvis min kära hustru med mig. Det gör du helt rätt i. Och du är intresserad av fotboll? Ja, absolut. Det är det. Hade inte du varit lite stolt att gå omkring på båten med killarnas autografer och den svenska landslaget? Självklart. Och inte bara där, man kan gå på jobbet med också. Självklart, då ska du ha en sån här. Den kommer helt rätt till dig, Lars-Åke. Tack så då. Stort grattis. Tack. Ha det bra. Hej. Hej. Och alla ni där hemma, vi har mer sådana kryssningar. Vi vill ge ut dem till er. 58 000 kronor är den värd. Sista siffran i serien och helt lottnummer för att uppleva detta. En 4 och 21 962. En 7 och 16 611. Tar en till sådan, en 2 och 24 338. Av dem alla som vann där så var dubbellotterna ifrån Karlskrona och ifrån Göteborg. Kvällens andra bil har vi kommit fram till. Den heter S80. Volvo S80 och är värd 332 000 kronor. Och dessutom är Volvo så snälla så de skickade med ett litet extra upplevelsepaket med denna bil. Kolla här. Nu står en Volvo S80 Business på spel. Med bilen följer 10 000 kronor i bensin och dessutom en resa genom Tyskland till ett vackert slott i Flesensee. Där väntar en härlig vistelse med sköna spa-upplevelser och goda middagar. Lycka till! Så är det, Volvo S80 och dessutom den här upplevelsen, 10 000 i bensin och annat. Ni ska ju få chans på den där hemma naturligtvis, men vi börjar här i vår studio på vår vinnarläktare. Så är de på plats. 28 stycken har chans på den. Det är bara Tore som inte har chans på denna, men han har redan en bil. Håll i nu, vi kör. Varsågoda. Börjat sakta in. Nere på nederråden här. Där stannar den till. Stol nummer 28. Inger Andersson. Inger Andersson ifrån Göteborg. Vinner Volvo S80 och ett upplevelsepaket.
Vi ska dessutom lotta ut exakt samma bil till er där hemma. Ser du hur lottnumret ser ut så här? Hej på det. 3984 och 54 443. Den lotten är såld, var då Janne? Den är såld i Örebro. Där får de en sån. Ja. Hej Inger. Hej hej. Grattis. Tackar, tackar. Hur känner du då? Jo, väldigt bra. Du har bilat det på gång. Här kommer gubben. Ja. Jag trodde det var han som ropade ja. Grattis båda två. Tack, tack. Vad kul. En ny S80 och så ett upplevelsepaket. Ni skulle iväg någonstans också ner på ett slott och spa-upplevelse och grejer. Jättetrevligt. Du har sett fram emot detta lite va? Jättemycket. Du vill inte ta en liten dans? Som... Ja, varför inte? Vi hoppar dansen. Istället, vet du vad vi kan göra? Vi går in i bilen och spelar bilbingo. För det ska bli bingo nu. Gå in och prova den. Du måste känna på den. Det kändes som bilarmet gick, men det gjorde nog inte. In och sätter och testa. Och tryck på lite knappar. Såg ni gubbarna tog fram förarsätet direkt liksom. Här sitter de bra. Det blir bilbingo, det blir guldbingo. Hur det går till vet ni. Vågrätt 100 kronor. Den lodrätta ger 500 kronor. Hörnen ger er en ny lott. Och någon av guldraderna ger er det här. Med alla nummer rätt i den övre guldraden har du vunnit 1000 kronor mat. Här finns alla ingredienser till en lyckad festmåltid. Färsk frukt, fisk, kött och delikatesser. Har du alla nummer rätt i den mellersta raden vinner du 1000 kronor. Här kan du handla livsmedel, snabbmat, biltillbehör och biltvätt. Oj då. Och självklart så kan du handla annat du kan tänkas behöva. Prickar du in alla rätt i den nedre guldraden vinner du 1000 kronor i sportmode och sportutrustning. Vi kör igång. Alla här i studion och alla ni där hemma. Här kommer första numret i vårt guldbingo. Ivar 27, 2, 7. Olof 69, 6, 9. Till 3, en enkel 3. Bertil 7, en enkel 7. Ivar 23, 2, 3. Gustav 49, 4, 9. Sitter Inger med man i nya bilen. Bertil 2, en enkel 2. Jag tror inte de trodde i morse när de vaknade att de skulle sitta här och dutta i den. Niklas 42, 4, 2. Ivar 18, 1, 8. Bertil 10, 1, 0. Niklas 38, 3, 8. Klass 37, 3, 7.
Niklas 45 4 5. Gustav 48 4 8. Niklas 32 3 2. Den optimala varianten av bilbingo. Gustav 51 5 1. Olof 67 6 7. Ivar 25 2 5. Gustav 47 4 7. Olof 68 6 8. Gustav 57 5 7. Börjar ropas bingo här i studion. Bertil 11 1 1. Han bara tuta i bilen. Bingo! Fick han bingo där. Grattis till alla er som då vann något. Och stort tack till vårt kära husband. Nu ska vi ta oss till något helt annat. Vi ska faktiskt ta oss ganska långt söderut. Och det är dags för dig, Kenneth. Ja. Ditt första jobb som reporter, va? Jajamensan. Ja. Det var ganska... När vi ringde dig så du var lite tveksam. Ja, jag kollade efter kameror i tak och bakom element och sådana saker. Du trodde det var dolda kameror? Ja, det kändes inte riktigt säkert. Där. Kändes som Uffe Larsson eller skulle komma in och... Ja, för det första har jag aldrig gjort en intervju innan. Nej. Och för andra så är det inte så himla lätt att få en intervju med den här personen i fråga. Och så skickar de ner mig. Det gjorde vi. Ja, det gjorde ni. Vi hade våra skäl. Okay. Vi ska ta och titta på den. Kolla här. Kenneth intervjuar Luciano Pavarotti. Tu mi piaci, questa è l'attitudine mia. Città di nascita? Sì. La domanda è ovvia. Cosa fa il migliore tenore del mondo quando non lavora? Pensa a lavorare. Pensa a lavorare? Sì. Sì. Perché nella mente di un cantante... C'è sempre subito il domani. Quando tu hai finito di giocare una partita, pensi alla prossima e hai una settimana di tempo, più sì. O meno anche il cantante. Sì, sì, sì. Lei ha fatto tutto, visto tutto, parlato con tutta la gente importante. Lei ha un sogno? Ma no, guardi, io sto facendo anche qualche cosa che è una piccolissima... goccia d'acqua in mezzo a un oceano, quello che faccio io. Sono rappresentante delle Nazioni Unite per la pace nel mondo e cerchiamo nella maniera migliore di tenere questa pace, sensibilizzando e facendo un concerto tutti gli anni per i bambini della guerra. Sì. Allora in arrivo un nuovo album? Sì. Ieri sera ho ascoltato l'album. Cosa ne dice? Avevo un mio figlio che ha 7 mesi nelle braccia. E piangeva sempre. Lui è piaciuto molto. Ho ballato con lui, sì. Così. Allora un po', per me sembra un po' diverso, perché normalmente quando ascolto voglio stare molto... da solo e ascoltare. Invece ieri ballavo con mio figlio. È molto diverso, sì. Io penso che sia... Intanto è un disco pop. Io pianerò, a me piace tutto.
pazzo di te. Sono pazzo e lo sono di te. Un disco di canzoni scritte adesso, di canzoni ognuna delle quali ha una sua storia. Io penso di aver usato tutti i colori della tavolozza della musica, sì, facendoli i brani più pesanti, meno pesanti, per finire nei leggeri leggeri, che sono quelli che lei ballava con suo figlio. Sì. Qui fuori ho parlato un po' con i suoi amici, il signor, sì, Bonaccini e un altro amico. Signor Gelfi. Gelfi, sì, ho capito che... Abbiamo giocato insieme a calcio. Ho capito, sì, sì. Mi hanno detto che siete stati amici, sì, da tanto tempo. È importante gli amici per lei? Per me è importante l'amore. L'amore per la tua donna, per i suoi parenti, per i suoi figli, per i tuoi amici. Amore nel senso di confidenza. Amore inteso come rispetto, amore inteso come poter stare assieme anche senza parlare. Questo per me è l'amore degli amici. Ma la sua squadra preferita è la Juventus. È Juventus, non Modena. Modena è nel mio cuore, ma la squadra preferita è la Juventus. Sì. E invece il calcio svedese, sa qualche giocatore svedese? Il calcio svedese, cosa le dice la parola Grinoli? È ovvio che sono i più grandi della storia della Svezia. Sì. Gunnar Gren. Lidholm. Gren. E Nordahl. Sì. Quando giocando nel Milan hanno vinto 2-3 campionati. Il signor Nordahl era proprio il centrattacco di sfondamento. Sì, sì. Per finire, lei ha detto che ha intenzione di finire la carriera, sì, fra poco. Sì, poco, nel 2000, anni. Sì, 2005. Due anni e mezzo. Sarà possibile? Sì. Sì. Ma ci vuole poco a smettere, non si fa sì, più. Ci vuole poco. Ma è difficile. Non è come il calcio, che lei trova sempre qualcuno come me che le chiede di giocare nel Modena. Sì, no. No, crede che Modena è una buona squadra, eh? Sì. E allora abbiamo bisogno, sì, di una torre. Sì, ci parliamo dopo, no? Va bene. Sì, perfetto. Io sono molto contento. Bravo, grazie. Grazie, grazie. Luciano Pavarotti och Kenneth Andersson. Ja. Du, jag tycker du var grym. Tack så mycket. Ja. Hur var det? Hur var feelingen? Ja, det var ju nervöst i början, men som tur var så visste han vem jag var och då kändes det lite mer. Ja. Lite lugnare. När du frågade om svensk fotboll, han hade koll på, för jag tyckte han nämnde blåvitt där, men jo, men de klippte bort det. Ja, det gjorde det. Det var bara som jag överhörde. Ja, det var alltså, Granoli och blåvitt tycker jag. En sanslös man när du kom ner, alltså precis när du ska gå in och första gången tar han i hand. Måste varit lite... Ja, det var häftigt. Just då visste man ju liksom inte... Man var lite nervös. Man hade läst den här boken om honom, hur stor han är, vilka han har mött, vad han har gjort och så vidare. Mm. Men så reser han sig ut. Nej, han ristas inte upp förresten. Mm. Men han slängde ut näven i alla fall. Och signora Andersson. Det var härligt. Ja, skönt. Ja, det var kul. Ja, det gjorde du jättebra. Tack så hemskt mycket. Tack så mycket. Och han ville något mer dessutom, den gode Pavarotti. Kolla här. Potete anche vincere 2 viaggi in Italia. Io spero di essere lì quando voi venite e vedermi. Ciao. Han bjuder ner hela gänget helt enkelt. Och det är bara att åka om ni har rätt slutsiffra och ett helt lottnummer, så är det fotbollsresa till Rom. En nolla ska då vara sista siffran och 19 554. En sjua, 51 592. En femma och 44 841. En tvåa och 29 623. En nia och 52 605. Stort grattis till er som ska ner och träffa Luciano Pavarotti. Dubbelotter ifrån Helsingborg och Grangärde. Extra stort grattis till er naturligtvis. Nu ska det ringa och det gör det. Hej! Vem har vi med oss? Ja, hallå. Hej, vem är du? Hej, jag heter Birgitte Gustafsson och ringer från Fjärås. Vad trevligt att ha dig med oss.
Tack så mycket. Är du fotbollstokig? Ja, lite grann är jag väl. Behöver du en sån här tröja? Ja då. Har du något favoritlag? Ja, Örgryte. Ja, bra. Så, vi går vidare snabbt till Örgryte. Ge henne en tröja. Ja, hon ska ha en tröja. Hon kan få två. Nej, det räcker med en om man är ÖIS-are igen. Birgitta, du får självklart en sån här tröja. Det går... Ja, men ÖIS möter Blåvitt på tisdag. Ska du gå? Ja, jag funderar på det faktiskt. Får du gå i denna? Ja, det får jag göra då. Folk kommer tycka det är lite underligt, men titta bara på dem och säg, jag vann den. Ja. Du, Birgitta, en låda, vilken? Jag tar nummer 16. Nummer 16. Då ska jag gå bort och trycka. Vad har vi kvar? 6 stycken lådor och 2 färgfemmer. Ja. Är det något vi tänker på nu? Ja. Vi kollar. Färg och tapeter. Ja, det var inte dumt. Ska det bli av? Färg och tapeter till ett värde av 10 000 kronor. Ja, det är kanon. Bra film, där blir Hammarby och han direkt. Ja. Sen dessutom ska du åka till Stockholm, Birgitta. Ja. Du ska få uppleva något ganska speciellt. Du ska få uppleva en upplevelse i traditionell japansk stil. Ni bor i en ryokan-svit, som är någonting, med ett eget japanskt bad. Och så provar ni qigong och meditation och så har ni sån här teppanyaki-middag. Vet du vad det är? Nej, det vet jag inte, men... Ja, synd det. Ja, det är en grej. Och så 2 personer är ni, och så är den värd 15 000 kronor. Ja, tack så jättemycket. Stort grattis. Tack. Hej då. Hej då. Hej. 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 Hej, vem är du? Kerstin Gustafsson. Hej, Kerstin. Hej. Vad har du gjort idag? Inget speciellt, jag har legat sjuk. Oj, vad tråkigt. Nej. Det var bara skönt att ta det lite lugnt. Så du har bara legat och sappat lite så där. Ja. Och så sappade du in oss och så ringde du och så kom du fram. Ja. Och nu ska vi se vad det är dig. 5 lådor kvar. Vilken ska vi ha? 14. 14. Vi kollar 14. Och ser på så sätt att där har vi postorder och varuhus. 5 000 kronor för varuhuset som har allt för hemmafixare. Är du händig och sånt där, Kerstin? Ja, då. Det är du? Ja. Bra. Kan du fixa ordning där med de grejerna? Sen ska du iväg och åka. När du har frisknat till nu, när du har snuvat klart och sånt, så åker du till en av Europas vackraste städer. Vilken då, Kerstin? Prag. Ja, den är vacker. Ja. Men den här är ännu vackrare. Det är till Madrid. En resa för 2 personer som är värd 12 000. Oj. Gratulerar. Tack. Hej då, en trevlig lördag. Trea på dig. Mera resor till folket naturligtvis. Det är dags för guldutlockningen. Och den är på ett helt lottnummer oavsett serie då. 42 373. Där har ni den. Jag ska också säga så här. I vårt första program så hade vi såna här. Och då drog vi på det till alla er som skickade in det. Ni som då vinner någon av de här 500 DVD-spelarna får besked om det per post. Så nu vet ni det. Därför fattar jag inte riktigt varför jag sa det. Men det ordnas. Vi har någon med oss. Hej! Hej. Hej, vem är du? Bertil Benström, Hässleholm. Hej Bertil, välkommen. Tack. Och du gillar fotboll? Jo, ja. Och det har du gjort i alla år? Ja. Och vilka håller du på? Ja, det är väl favoritlaget är ju Tottenham. Tottenham, okej. Okay. Vilka i Sverige? Malmö FF. Självklart. Martin? Du har sett Martin spela många gånger då? Ja, några gånger. Några gånger. Och du... Jag var nere i söndags och såg Malmö slå Djurgården med 2-1. Trevligt. Ja. Trevligt, säger jag. Du ska få en sån här också. Låter bra. Ja, den ska du ha, Bertil. Och sen börjar jag bli lite nyfiken. Det är 4 lådor kvar, Bertil. Och vi har inte sett något ljus av de här 2. 12. 12. Jag litar på dig. Jajamän, kvällens första färgfemma. Bertil, ja. Du är kvar. Yes. Hur känns det? Jo, det är bra. Det känns bra. Ja. Gott. Du verkar lugn och trygg. Ja. Men frugan, är det hon som gnyr jämte? Ja, hon är väl egentligen hennes lott. Ja, det är hennes lott. Därför hon är lite mer nervös. Ja. Bertil, vilken vill ni börja med? 14. 14. Tar vi tag i den och ser att... hur har du det hemma och så, Bertil? Jo, det är mycket bra. Det är det? Jo, ja. Det har varit kanonväder när jag ska ordna.
Vad trevligt. Frugan och så, Bertil, är hon, alltså när du träffade henne och tog henne, tog du henne för pengarna enbart liksom? Ja, vi hade lika ont om pengar bägge två. Ja, ah, okej. Okay. Så att det var ända från 69 så vi har varit ihop ett tag. Ah, okej. Okay. Bertil, jag kan säga om ni låg ungefär likjämt i pengar så gör ni inte det längre. För frugan är nämligen miljonär. Jag är rätt hyfsad. Ja, det var inte så dumt, Bertil. Nej, det var rätt hyfsad. Vad heter frun? Inga. Vad heter hon, Inga? Ja, ska jag snacka med henne? Jag kan gärna prata med henne lite. Jag. Hej, är det Bertil? Hallå! Hej! Hej! Hur mår du? Jättebra! Ja, det är självklart. Vilken lördag du! Fantastiskt! Vad gör du imorgon sådär? Inget speciellt. Vi skulle köra på ner till Kivik på äppelmarknaden. Perfekt! Du köper ju äpplen för 3 år framöver. Ja. Alla ni som har företag och sånt i Kivik, öppna upp imorgon, för imorgon kommer hon farande. Ja, nu kommer Bertil igen. Okej, okay. Hej då! Bertil är den som spelar i familjen. Ja, hej Bertil! Ja, då hej. Kör vi igång igen. Jag börjar på en 1 och så sätt i höger sen. Vad sa du? 21. 21 sa du? Vilken tur att jag frågar. Hör på att öppna ettan här. Jajamän, mat 25 000 kronor Bertil. Och till det vill du ha? Jag kan väl ta en 6a. 6a. Jag är imponerad där Bertil, du låter så lugn. Radio och TV 10 000. Ska det vara ordentligt? 22. 22. Då ska den vara lila eller blå. Men det var den inte. En nej. Volvo V70. Vi som kör ordentligt kör ju Opel. Vad sa du? Vi som kör ordentligt kör Opel. Ja du, den har du råd med nu när du är miljonär. Ja. Jag kan väl framföra ett stort tack till dig, Lasse. Underbart. Radio TV 10, mat 25 och 1 miljon. Stort grattis både Bertil och Inga. Ha det så bra. Tack för det. Hej då. Hej. Hej. Jamen, vi ska ha skropplotter också. De 2 sista siffrorna i era lottnummer ger skropplotter. Färgfärgmanns skropplott och Senka Skepps skropplott. Som ni ser på era apparater hemma så är det 40 som gäller. 4-0. Då vet vi ju var bilen ligger denna veckan i färgfemman. Men nu ska vi behandla slumpen och det gäller bankvalvet denna gången. Våran vinnarläktare, ni gör er redo. För en av er ska inom 15 sekunder gå med mig in i vårt stora bankvalv. Håll i er, vi kör igång. Varsågoda. Stol nummer 14. Annika Pettersson kommer ifrån Gävle. Smått chockad naturligtvis. Och ska följa med mig in i bankvalvet. Och vad vi spelar om in i bankvalvet ser ni i denna lilla film. Där kan du vinna i bankvalvet. En videotelefon där du ser den du pratar med. Du kan använda skärmen som monitor till datorn och som tv-mottagare. Mellan 30 000 och 200 000 i pengar. Upplev en helg i Ryokan med meditation, japanska bad och qigong. På kvällen avnjuter ni en teppanyaki-middag. En Harley Davidson Softail Standard, årsmodell 2003. En plasma-tv med 50 tums widescreen samt en avancerad hemmabioanläggning. Bakom en av luckorna döljer sig en Volvo V40. Vi går in i bankvalvet. Annika Pettersson ifrån Gävle och jag själv. Så ser det ut. 12 stycken är kassaskåpen till antalet. Och du vet, 5 varor, 5 pengar. En elaking och en fullt hus. Vart vill du börja? Den gråa. Den gråa. Då går vi fram till den. Vill du öppna själv? Nej. Nej. Är du med och titta? Ja. Vi kollar. 100 000 kronor.
Det hade du på hela kien, så då är det ju nästan bara att fortsätta, va? Ja, jag ska fortsätta. Vad ska vi ändå? Ta den. Du tar den. Tycker vi stod bra här bak. Vi kollar den här. En bil. Det var det du ville ha. Ja. Det var det som var drömmen. Ja. En Volvo och den heter V40, värd 205 000 kronor. Två kassaskåp är öppnade, 10 kvar. Du har en bil och 100 000 i handen. Åh, varmt vart. Ta den där. Sexan. Den lilla? Ja. Oj, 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 oj. $30,000 ytterligare. Tack. 9 stycken kvar. 8 är snälla. Du har 130,000 kronor och en bil värd 205,000 kronor i handen. Nej, jag stannar. Du stannar? Ja. Vad glad jag är, Annika. Jag har inte pannat än. Då alla ni där hemma, har ni 30 000, 100 000 eller bilen, så ringer ni 0-14 236 36 och så ringer jag upp direkt efter pausen. Vi ses. Gott. Välkomna tillbaks till oss här i Bingolott-studion. Sista akten är på gång. Och i Skutskär sitter just nu Kalle Parkman och fullständigt jublar när jag säger att han har vunnit 130 000 och en ny Volvo V40. Grattis säger vi härifrån, Kalle. Stort grattis till dig. Ja, det har blivit dags för diamantspelet nu. Med andra ord, vi ska dra de vinnare som kan komma och sitta på läktaren här nästa vecka. Och för att ni ska kunna göra det tar ni fram näst sista sidan på era lotter. Där finner ni 3 stycken diamanter och det gäller alltså då att fylla en av de här diamanterna med hjälp av det nummer som jag ska dra nu. Första numret är alltså då 27, 2, 7. –25, 2, 5. –10, 1, 0. –23, 2, 3. –20, 2, 0. Nummer 8, en enkel 8. Ni som kommer få 9 rätt, alltså fyller en diamant helt och hållet. Ni ska få sitta på vår vinnarläktare nästa vecka. Men ni som kommer att få 6 rätt eller fler i en diamant, ni kan alltså ringa in till oss för vi har 3 extra platser som väntar på er här på läktaren. Och då ringer ni på 0718 235 25. Nu ska vi dra de sista. –9, en enkel 9. –22, 2, 2. –26, 2, 6. –Nummer 1, en enkel 1. –11, 1, 1. –22,
Riksdagsnumret är 15 1 5. Och vi ska upprepa siffrorna. Och det är alltså då 27, 29, 10, 23, 20, 8, 9, 22, 26, 1, 11 och 15. Och 25. En av högvinsterna här ikväll är diamantvinsten. Och det är då en vinstcheck på 50 000 kronor. Och nu ska vi se vem på vinnarläktaren som har chans på den ikväll. Jag startar slumpen. Varsågoda. Och slumpen börjar sakta ner. Stol nummer 21, Mikael Fodell från Bålsta. Hej Mikael. Hej. Stort grattis. Tack så bra. Tack, tack. Blommor. Fint så. Resecheck, 50 000 kronor. Tackar vi för. Gratulerar. Tack så bra. Tack. Trevlig resa. Ja, tack. Hej. Kim Källström heter jag. Spanien får vi räkna som ett av de mest fotbollstokiga länder vi har här i världen. Så därför har jag nu chansen att vinna en resa dit för två. En resa som går i maten, kulturen och framförallt fotbollens tecken. Så lycka till! En fotbollsresa som inte är att leka med. Man ska bland annat få se Barcelona möta Real Madrid. Där nere. Serie. Sista siffran är 0 och 10 195. Dessutom är 7a. 20 339. 8 och 43 932. Trea, 38 364. Tvåa, 57 677. Stort grattis till alla som nu ska se sanslös fotboll. Enköping och Ellus ska dessutom göra det dubbelt. Kenneth, Martin och Rolle, har ni sett alltså Real Madrid eller Barcelona senaste? Ja, jag såg dem för en vecka sedan när de spelade mot Malaga, tror jag. Okej. Okay. Ja. Fantastiskt. Alltså vilken klubb. Vilka fotbollsspelare? Ja, de har väl världsspelare på varenda position. Det är nog det bästa laget genom tiderna, skulle jag vilja påstå. Det kan inte ha funnits bättre. Hur ska, alltså när man skapar sådana här sanslösa stora gäng, hur blir det med klubbkänslan? Alltså ni har ju också varit i många klubbar. Hur blir det med klubbkänslan egentligen? Vad har man hjärtat så att säga? Jag tror det, just när man träffas i en sån fantastisk klubb så det är klart att man måste förenas lite grann med fansen då till att börja. Men just den här klubbkänslan är lite svårt för då är det ju ett jobb på allra högsta nivå. Och den här klubbkänslan den har man... Tycker jag i alla fall. Hade jag i alla fall när jag var liten och det laget jag kommer ifrån. Ja. Och är det så för er andra också att den klubben när ni startar er karriär? Eller har ni någon annan klubb så att säga, på vägen som har tagit över? Ja, jag tror det beror på mycket. Jag har bett så mycket pengar i fotboll. Så att säga. När jag spelade Blåvitt så var det så jättemycket. Då jobbade vi halvtid och spelade boll. Och då hade vi en härlig klubbkänsla i det laget. Mm. Men jag tror det är när pengarna kommer in så blir det många som lockar med lite mer pengar och då blir det gärna att man försvinner därifrån. Mm. Martin, du som jobbar i så att säga, agentvärlden, så att säga, hur tänker du när man, så att säga, när man går ner, så att säga, man ganska mycket neråt i åldrarna idag? Finns det någon så att säga, restriktion för hur... Det finns en regel, eller en oskriven regel, en rekommendation från Svenska fotbollsförbundet att man inte ska signa kontrakt med killar som är under 16. Mm. Problemet kan man väl säga när det gäller unga killar är att de här killarna blir kontaktade från stora klubbar, då, både utomlands ifrån och från svenska storklubbar. Då, och i många fall så behöver de då hjälp naturligtvis att förhandla med de här klubbarna då, som vill ha dem till sina lag. Mm. Så att, det är många som klagar på att agenterna pratar med unga spelare, men samtidigt så är klubbarna där och rycker och då behöver spelarna hjälp. Ja, självklart. Mm. Men alltså, när ni tittar tillbaka på era egna karriärer, kan ni se att
att ni gick för sent eller för tidigt så att säga? Kan man se att man, eller att man gick precis lagom? När tror ni det är lagom att sticka iväg ut om man är så pass begåvad fotboll som ni var? Jag tror att man bara kan titta på statistiken. Jag tror att, jag vet inte exakt hur många spelare vi har utomlands idag, men vi har väl kanske en 70-80 stycken om vi räknar med Danmark och Norge. Och jag tror att det är väldigt få antal som åkte utomlands innan de var 18. Jag tror att Per Zetterberg åkte ut innan han var 18. Jag tror att Pontus Farnord åkte ut, annars tror jag inte vi har ett enda proffs som åkte ut innan. Ja. Jag har naturligtvis ett par som är ute nu som är unga, men som har lyckats gå hela vägen till landslaget. Mm. Så att jag tycker att man ska ta det lugnt, vara försiktig och vara minst 18 år. Jättebra. Det gläder oss. Det är bra slutord. Jag måste, ni får absolut sitta kvar självklart, men jag skulle vilja tacka Louise. Har du lust att lämna över blommor till pojkarna? Och så vill jag ha stora applåder för Rolle Nilsson, Martin Dahlin, Kenneth Andersson. Tre fantastiska killar och fantastiska fotbollsspelare. Tack Rolle. Tack. Kanon. Tack Martin. Tack Kenneth. Tack för det. Vi ska ta oss till Brasilien. Brasilien ska vi ta oss till nu. Jag ställer mig inte mycket skor på. Är det Brasilien? Så nu vet så är Brasilien fotbollsland nummer ett. Så nu finns chansen att vinna en resa till Brasilien. Och den chansen ska ni naturligtvis ta. Nu handlar det om en helt serie och lottnummer, en resa som är värd 64 000. Det var Niklas Skog som pratade med oss. 3 961 i serien och 35 301. Du som har den bor i Stråtära. Eller Stråkära. Eller Stråkära. Jag har inte riktigt bestämt mig vad det står, men något sånt. Vår nästa lådgäst sitter hos oss. Hon heter Monica Hedström. Hon kommer från Vikarbyn. Hej! Hej! Och du tycker om att resa, Monica, har jag förstått? Ja, mycket. Det är det bästa som finns. Har du varit på några stora långresor och sånt här? Senast var vi i Sydafrika. Oj! Mm, en fantastisk resa. Ja, den är inte så dum. Nej. Det är ganska gott. Det är en lång flygning, men när man väl kommer dit så är det lika samma tid, så att säga. Ja, det är det. Och tyvärr så är det väl lite lång flygresa. Men vi blev väldigt väl mottagna för att charterresor dit började först i oktober-november förra året. Och vi kom i februari. Okej, så du var nästan testpilot på den då? Ja, nästan. Vi fick en otrolig service. Ja, okej. Du, nu ska du få en väldig service av mig också. Jag ska öppna den lådan du säger. Jag vet det, Lasse. Jag är så vel i vanliga fall, så hur det är nu, det vågar jag inte tala om. 2, 9 eller 13? Ja, jag tar 13. 13. En färgfemma kvar. Jag trycker till på 13 och ser att det blir sängkläder. Sängkläder för 5 000 kronor. Bara bädda om när du kommer hem. Sängkläder för 5 000 och du väljer mellan täcke och kuddar och hela paketet. Dessutom blir det en resa. Två personer. Du bjuder maken till Paris denna gången. En tack, resa värd 10 000. Där har jag aldrig varit. Då är det kanon. Tack för det. Gratulerar. Företagsjakten online. Vem har vi nästa vecka som sitter i våra fåtöljer? Kristina Runestav heter du och kommer från Norrtälje. Välkommen hit Kristina, ska bli trevligt att träffa dig också. Margareta Johansson ifrån Gävle, vår sista lådgäst. Hej Margareta. Hej. Nu är det lite sådär denna veckan också. Tvåan eller nian, vi vet att färgfemman är en av dem och vi har sett var bilen ligger. Vilken ska vi ta? Ja, om jag visste det. Ja, du. Du kan inte hjälpa mig. Jag kan ju inte det, jag har ingen koll själv. Ja, du har inte det. Nej, jag har ingen aning. Vilket är ganska skönt sådana här situationer. Ja, det förstår jag. Du, jag tar nummer två. Nummer två. Jag kan bara hålla tummar däremot. Det är jag duktig på. Det gör jag nu. Och jag hade... Oh! Gott! Fantastiskt! Ja, fantastiskt. Och fantastiskt. Det blir ju ännu mer fantastiskt om vi har bra minne nu. Margareta. Ja, jag tror jag tar 22. Det tror du? Ja. Vet du vad jag tror? Jag tror att du gör rätt i det. En Volvo V70. Jag måste ha världens bästa jobb. Ja. Alltså jag öppnar en lucka och någon blir jätteglad. Det är kanon. Vad vill du ha med? Ja, vad ska jag ta då? Nummer 4. Nummer 4. Ja, men jag är så glad för det där. Ja, den var billigare, den bilen. Okej. Okay.
Alltså den kostar bara någonting 200 och denna kostar mer. Det vet jag. Volvo V70, grattis Margareta. Tack så mycket. Stort grattis. Vi har tre stycken diamantvinnare som har ringt in till oss som hade sex rätt eller fler. Dennis Norberg, du är från Götene. Nästa vecka är du här i Göteborg tillsammans med Maud Ekström från Gävle och Anne-Maj Olofsson från Västervik. Ja, det var någon som blev glad för det. Lådchansen, vi har en låda kvar. Om inte jag minns fel så är det pumpen, tror jag. Lådchansen, sista lådan. Som är låda 9, 3 eller 4 ska nå för att få ringa in till oss 018 595 95. Och så är det med det. I detta fotbollstokiga program så måste vi naturligtvis ha en gammal kultlåt när det gäller fotboll. Nu ska det bli långa bollar på honom, Janne. På vem då? På Bengt naturligtvis. Det är ju självklart. Svenne Rubins, välkomna på scen. Med ett eget jul. Tack killar, underbart. Tack för att ni kom. Lådchansen. Nej, det ska vi inte ha nu. Först ska vi visa det här. Hör för mig. Hej, jag heter Karin Glenmark. Nästa vecka kommer jag till Bingolotto och sjunger för er.
Där ska vi också låta ut musikalresor. Till Broadway och till London! Ses! Det gör vi. Vi ses nästa vecka, Karin. Dessutom kommer Norges största exportsuccé sen oljan kom, Lene Marlin, att komma hit till oss. Nu ska vi ha lådchansen. Maj-Britt Larsson från Siknäs. Är du med oss, Maj-Britt? Ja, jag är med. Hej. Hej. Nu får du välja. Vill du ha lådan eller vill du komma hit nästa vecka? Ja, jag tar lådan. Du tar lådan nu. Ja. Då säger jag att Arian Sypia, tror du heter, kommer hit från Helsingborg nästa vecka och är välkommen. Maj-Britt, jag trycker till på nian. Och vi vet ju vad det är. Det är ju pumpen. Ska vi spela den? Och den är uppe i en ganska rejäl jackpot. 150 000 kronor. Så här kan du vinna 5, 15, 25 eller 150 000 kronor. Röd, grön, orange eller blå väljer du. Maj-Britt. Har du försvunnit nu, Maj-Britt? Lägg på luren, Maj-Britt. Maj-Britt, det händer något fel. Du får lägga på luren. Så ringer vi upp dig. Under tiden så ska jag berätta att är det kappsegling? Vi ska göra så här. Jo, vi kan berätta det att TV4 Plus sänder ju faktiskt damfotbollsmatchen, eller TV4 är det, så sänder damfotbollsmatchen imorgon klockan 18 och hjälp mig nu Janne, 18:45 var det. Så då passar ju på då att titta när Sverige tar sig vidare. Vi hoppas att det är så. En av er som har ringt till oss ikväll också kommer att sitta på vinnarläktaren nästa vecka. Och du heter Christer Dyrvold. Känner igen det namnet? Ja, jag är med. Janne med. Kommer ifrån Årsta. Vi får kolla upp dig till nästa vecka. Christer Dyrvold, välkommen till vår vinnarläktare nästa vecka. Maj-Britt Larsson, nu är du med oss. Hej! Hej. Vad tog du vägen? Ja, det bara försvann. Ja, det, så kan det vara ibland. Mm. Men din tur är kvar. Röd, grön, orange eller blå? Jag tar röd. Du tar röd. Vi ser vad det kan bli till dig då. Vi sätter igång den. Ja. Lite dåligt drag i den tycker jag. Inga 5000, hoppas högre. Nu då. Oj då. Nu då. Kom igen nu, klara sista också. Nej, där stannar den. Men 25 000, Maj-Britt. Ja, tack. Det är bra. 25 000 kronor. Stort grattis. Hej då. Ja, tack. Hej. Hej. Vi drar en i vår tuna som då kryssat i att vill vara med lådchansen. Och varför skulle man inte vilja det? 25 000 går också till Margareta Johansson i Hamburgsund. Grattis till dig. Nu ska vi slumpa ut den största vinsten vi har här ikväll. Det är dags för superchansen. En av er på vår läktare ska nu få följa med mig bort till det stora hjulet med tre snurr. Chans på tre snurr på hjulet. Lycka till allihop. Varsågoda, här kommer slumpen. Stannar. Stol nummer 22. Veronica Lövgren från Uppsala. Hej. Hej. Har du väntat på mig? Ja, hela dagen. Vad trevligt. Ja. Vad gör du i vanliga fall, Veronica? Jag får skicka kvantum i Uppsala. Det gör du? Mm. Vad trevligt. Ja, det är kul. Men det ska du inte göra idag, va? Nej, det ska jag inte göra idag. Det minsta du vinner här borta är 200 000. Ja. Det är mycket pengar det. Ganska mycket. Har du familj? Ja. Vad har du? Två pojkar. Två pojkar. Hur gamla? De blir 13 om två veckor. Det var tvillingar? Ja. Ja, kul. Här har du aldrig stått tidigare? Aldrig. Kommer Vlodek in och ger dig en liten mygga här så jag kan slänga bort mikrofonen. Tre stycken snurr har du på dig på detta hjul. Kommer du på elakingen så är det stopp och belägg, men 200 000 kronor med dig hem. Allt som du tidigare har haft i händerna går tillbaks. Ja. Men tre stycken snurr, varken mer eller mindre. Hoppas det blir tre hela vägen nu. Du stannar första gången när du vill. Där drar vi. Håll i varandra. Ja. Tre
3 miljoner. Gick den förbi där. Där gick den förbi elak igen. Elak igen, halva vägen kvar. Där är 3 miljoner. Ja, varför inte? 1 miljon kronor. Nu vill vi inte ha elak igen. Nu vill vi absolut inte ha elak igen. 1 miljon kronor, 2 snurr kvar. Där stannar vi andra gången. Nej. Fast vi vill titta lite. Ja. Ja. Har den så mycket folk? Nej, det har den, tror jag. Kommer den? Nej. Nu stannar den innan. Kom igen. Det kommer och blir pengar. En och en halv miljon kronor har du vunnit, Veronica. Grattis. Underbart. Bra. Vad gott. 1,5 miljoner kronor blev det idag till Veronica Lövgren från Uppsala. Stort tack för att ni har tittat på oss. Vi ska naturligtvis säga att har ni då alla rätt i diamanten så ringer ni 031 338 80 45 till oss. Louise, föreningarna, de vinnade. Vi ska redovisa föreningspremierna och det är Superchansen 25 000 kronor och det går till RAS på IK i Uppsala. Och så har vi Bankvalvet 15 000, IK Huge i Gävle och Bilen 10 000 är Lundby IF i Göteborg. Nästa vecka musikaltema Karin Glenmark och Lene Malin. Vi avslutar med Ola Magnelli från scenen. Tack för ikväll. Vi ses nästa vecka om ni vill, vågar och kan. Hej! Jag har rullat mina stenar upp för bergen. Med den långa vintern i förlängda märgen. Och nu står jag vid din dörr och håller färgen. Om igen. Och den goda tid mitt hjärta fått försaken. Har jag ingen för att önska mig tillbaka. Varje dag har sina plikter att bejaka. Sten jag rullat upp har rullat ner igen. Det som skett sker igen. Ta mig hem. Jag har mött så många slitna individer som har trott att den har alibi som lir. Som om livet vore något som inte svider. Men jag vet ju hur det känns att... Bingolotto presenterades av Vidins skor. Blick. Och Telia.